Barbara Shelby. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Spring. Det är Johan som ligger i toppen, bil nummer 4. Ja, det är 5:50 kvar att köra. Stefan Johansson låg i ledningen ett tag. Henrik Gustafsson ligger i ledningen med det. Paul Sandlund, Stefan Röhm i mitten på det för banan. Stefan i ledningen ut. Bil nummer 4 ute på hörnplatsen ner på rakan. Den är vit och blå. Passerar klingan. Henrik Gustafsson 1,0 sekunder efter. Henrik Röhm i bil nummer 2. Den är framför föreställningen. Stefan är först i bil 4, sen kommer bil 2, efter den, Magnus Hansson är bil nummer 3, passerar slingan, 1 av 2, 10, Stefan Johansson, Henrik Gustafsson och Magnus Hansson. Framför föreställningen. Henrik kör lite tajt, Magnus kommer in, det är Stefan Johansson som ligger i toppen in i systemen. Framför föreställningen för Stefan. Magnus är tvåa. Henrik. Tappar var positionen. Aj. Kan någon hoppa in från klubbacken hon fick hem? Ta på den linjen. 2:40 kvar att köra. Nej, vad säger jag? 4. 4 minuter och 10 sekunder kvar att köra. Stefan Johansson i ledningen. Han passerade slingan här i musikamen. I bil nummer 4. Håkan Pettersson i bil nummer 1 är 2. 3. Magnus Hansson i bil nummer 3. Men leder bilen går ner för raken i bil nummer 4, vit och blå. Håkan Pettersson passerar slingan 2,2 sekunder bakom. Håkan över slingan igen, 2,4 sekunder bakom. Magnus Hansson ligger 1,4 bakom Håkan. Håkan är fram till föreställningen. Magnus Hansson är där. Ner på Håkan kommer hon nu. Håkan i bil nummer 1 och Magnus i bil nummer 3. De är 2,4 sekunder efter Stefan. Stefan Johansson i bil nummer 4 är ute i hörnplatsen. Ner hit på Håkan. Det missar han. Och det är Håkan Pettersson i bil 1 som leder. Håkan Pettersson i orange och blå bil i mitten på banan här i ledningen. Fram på föreställningen nu. På väg upp i hörnplatsen. 3 minuter åtta. Håkan i mitten på banan. Hela ordningen på bilen är bil. 1, 4, 7, 6, 5, 8, 7, 7. Bil i mitten. Tackar. Leder bilen. Håkan Pettersson har kommit om. Det är klart vad jag tittar på.
Håkan Pettersson 2 meter Håkan. Vänster blå bil. Stefan Johansson är på väg ner på Håkan. Med en vit och blå bil. Johan Andersson har kommit upp till tredje platsen med den helt vita bilen med nummer 6 på. Och Håkan Pettersson leder med 4,6 sekunder framför Stefan. Stefan är på väg över slingan igen. Denna gång 4,2 sekunder efter. Det är 1 minut och 50 sekunder kvar att köra. Johan Andersson har 4,2 sekunder upp till andra platsen. Stefan passerar slingan igen. Fortfarande 4,2 sekunder efter. Johan passerar slingan. Denna gång 4,6 sekunder efter andra platsen. Håkan passerade slingan. Stefan passerar slingan. 4,8 sekunder efter. Ledningen ökar. Håkan är på väg ner på Håkan i bil nummer 1 som är i ledningen. Passerar slingan har 44 varv. Prognosen säger att han ska hinna 30 varv. Det är 6 varv kvar att köra på honom. Hela ordningen på bilarna är bil 1, 4, 6, 3, 5, 8, 2, 7. En minut till start. En minut till målgång. Det är Håkan i den orangeblå bilen som är på Håkan som leder. Passerar slingan. Nästa bil är den blåvita bilen som passerar slingan nu. Sen kommer Magnus Hansson i bil nummer 3. Har tagit upp sig tredje platsen och passerar slingan nu. Tätt bakom sig har Magnus Johan Andersson. Det är 30 sekunder kvar nu. Magnus och Johan har bytt plats. Johan passerar slingan. Tagit tillbaka tredje platsen. 15 sekunder kvar på klockan. 10 sekunder kvar. 5. Där är 10 minuter. Vi kommer gå i mål när ni ser över slingan. Hittet. Håkan Pettersson tar hittet. 29 varv på 7.00. Stefan Johansson 2. Johan Andersson 3. Samtliga bilar klar. Saknas kurvakter. Två kurvakter. Men det ska vara fler. Okej, banan öppen. Åh, oh, här uppe! Okej. Okay. Åh, oh, här uppe! Ska vi se? Unga! Fler kurvakter. Han är uppe.
pizza. Okay, they say they have a problem. Thank you.